Ja, nu, det går, det känns som det är en varg på. Nej. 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 Vad är det? Vindus? Nej, jag ska ha den! Ingen vindus? Nej. Ja, okej. Okay. Vindus åker tillbaka här i hovet. Ja. Katte gillar inte bara vatten. Ja, men den får du ta med dig hem. Eller om Lisa kanske kan hjälpa dig. Ja, nu är det nappar. Känner du? Ja, och det här var med. Jag fick hjälp. Ja, det var bättre fisk, va? Ja. Det var Sofia. Jag får... Viggo. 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 Pappa det. Kom på. Kom på. Kom på. Kom på.